Hej, jag heter Khalid Lazouki. Något som alltid har intresserat mig är att gå djupt i en sak. Och det fick jag, tror jag, på grund av gymnasiet. Man touchar allt, men man går inte djupt i något. Och där vill jag gå ännu djupare i någonting. Och sen hittade jag det jag tror jag kanske brinner för. Hjärnan. Det är hjärnan och psykiatri. Åt det hållet skulle jag nog tro. Och men alltså, vi ser ju världen allt från miljön, koldioxidutsläpp, gifter, Östersjön. Vi ser hur illa den behandlas och det bidrar ju på till en sämre framtid och den nya generationen kommer få det lite eländigare kanske. Av den orsaken anser jag att resurser till forskning, jag vet inte hur det är idag, men kanske öka det för att få ännu bättre forskning, vilket faktiskt skulle få en bättre värld och kunna skapa nya möjligheter, lösa någon sjukdomsfråga, Alzheimers kanske, ingen aning, mycket möjligt. De har överträffat förväntningarna faktiskt. När jag kom in så hade man bilden av forskare och professor, kanske som en äldre man, som sitter där och håller sig inramad i bara en sak. Men när man kommer hit så ser man 38, 39, 40. Och då får man en helt annan bild av att hur mycket man kan åstadkomma på så kort tid. Och jag har fått en ny bild av forskningsvärlden och Henrik Zetterberg idag som är professor i neurokemi. Han var extra intressant för mig då han kan så pass mycket om hjärnan och även har hjälpt mig med lite inför gymnasiearbetet. Tack! Ja, tack själv!